Och det här innebär att elnätskunder som har ett abonnemang, beroende på var man befinner sig i Sverige, har då rätt till ersättning eller inte rätt till ersättning, beroende på vad medelpriset det sista året har varit i det prisområde som kunden befinner sig. Så är man en kund i SE4 längst ner i söder, då kommer ersättningsnivån att vara medelpriset minus det nationella referenspriset, det vill säga 79 öre per kilowattimme. Och då kan man som enskild kund räkna ut egentligen vad man kommer att vara berättigad för ersättning eller för stöd. Nämligen genom att multiplicera det här med den förbrukning man har haft under den senaste 12 månaders perioden. Och det här innebär också, som ni ser, att kunder då i norra Sverige där priserna inte har varit höga, de kommer då inte vara berättigade till något stöd.